Idag kikar jag ner i en tunna där jag har varvat bokashi-kompost med löv och lite gammal jord under vintern. En jordfabrik. Här myllrar tusentals maskar omkring och hjälper mig med nedbrytningen. Det här är trädgårdens absolut viktigaste medhjälpare och de är jag förstås rädd om. Som du ser finns det maskar i alla storlekar och det är för att de förökar sig flitigt där det finns gott om mat. Så både kompostering och täckodling är utmärkta sätt att främja mycket mask i trädgården. Och mycket mask borgar för mycket gödsel. Varje liten mask bajsar 1 gram gödsel varje dygn. Den här tunnan har hål i botten så masken kan vandra ut och in som den vill. Och det är viktigt för att maskarna ska må bra. Hur jag har byggt upp innehållet i tunnan, det kan du se i klippet Bokashi på vintern.